är vi i Vårdnäs på Grinstugan. Och här har jag odlat tulpaner i runt 30 år. Och det är ursprungligen är det där min morfar och mormor bodde i början på 1900-talet. Och sedermera med min pappa och mamma som då ägde stamfastigheten här. Och det var ju mamma som räddade den här tulpanen som vi har framför oss här. Som jag kallar farmorstulpanen efter min farmor som förmodligen planterade de första lökarna uppe vid Sjögsätter vid stamfastigheten. Någon gång de första åren på 1900-talet och de andra trädgården där uppe. Och det var ju min mamma som räddade dem och jag har tagit över traditionen efter henne. Och vi känner alltså till tulpanen från Tignemora skola strax hit om Rimforsa. Där finns den kvar fortfarande och planterades när skolan invigdes, troligen någon gång, minns jag rätt, på 1860-talet. Och det betyder ju att det är en hedersamt tulpansort. Och den är extra rolig därför att när den slår ut i början så är den ju gul. Med en liten röd kant på koronbladet. Och innan den vissnar så är den knallröd. Så den byter alltså färg under blomningen. Finns det något liknande i tulpanväg någon annanstans som du har talat om? Den här tulpanen är känd bland annat i Vadstena-trakten. Det är roligt att du frågar för att jag fick brev ifrån en kvinna i Östersund. Som barn hade hon bott i Vadstena och när hon slutade första klass i skolan så gav hon just den här sortens tulpaner till sin lärarinna. Och det började ha varit en 60 år sedan ungefär, eller kanske 65. Och jag var på besök i Vadstena folkhögskola med en busslast och vi åt lunch då i skolmatsalen. Och där stod det just såna här tulpaner på bordet. Och de var plockade i Rokslösa. Och nere vid Borghamn finns den också, vet jag om. Så att den är spridd. Men kan man säga att det är en lokal östgöta tulpan det här? Ja, det vet vi väl inte. Men det är mycket möjligt att den har ett ursprung nere i Ydre för att där lär den kallas Ydre-tulpan. Och min farfar hade ju kontakter nere i Ydre. Farfars far kommer från Rothult till Kisa. Men förmodligen var det väl farfar som fick tag på tulpanerna där nere. Skulle jag tro. Den här tulpanen, sköter den sig själv? Ja, den är ju tacksam så tillvida att den överlever en hel del strapatser. Och det syns ju här för att här växer den väl på tror jag, på 50 året utan att ha varit uppgrävda. Och det är ju de tåliga sorterna som klarar av det. Det vill säga de som är odlingsvärda. Och ni har ju den ska vi säga, rödvioletta tulpanen här. Det är ju också en sån som naturligtvis överlever längre och har mera växtkraft än de andra. Om man jämför de här typerna av tulpaner, de gamla sorterna, mot de nya då, så utarmas de efter några år. Men de här förökar sig istället. Ja, det är rätt hög tillväxt på dem. Jag skulle tro att någonstans mellan 1,5 och 2 nya lökar per gammal lök och år har vi. Så det är alltså hög tillväxthastighet på den här. Och det förstärker ju det här odlingsvärdet på den. Och sen är den ju hög, rakvuxen och tål blåst och regn utan att lägga sig ner. De högsta exemplaren räcker ju mig upp på halva låret och jag är ju inte direkt småvuxen. Det är många som besöker det varje år och vill titta på den här tulpanen. Ja, det förekommer ju. Och det är ju en del som åker ner på vägen som saktar farten. Även om de från golfbanan Västerby åker lite för fort. Men de hinner att se en för det är så mycket av det. Ja, förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Jag odlar dem nere vid landsvägen också. Men där skulle det ha varit rätt mycket tulpaner. Men de har ju uppätna av vattensorken i 2 vintrar i år nu. Så där har jag tappat några tusen lökar. Tyvärr. Ja, just nu har du besök av en trädgårdsförening här som kommer. Många som kommer från föreningar också, förstår jag. Ja, det är hemträdgårdsföreningen i Kisa som är här ikväll. Och de hörde ju sig för redan, ja, jag undrar om det inte var för årsskiftet till och med. Eller det var i alla fall före årsmötet i vintras. Och det är klart att de är välkomna. Och det händer ju emellanåt att det kommer grupper och vill titta här. Och de är välkomna. Och
Då när det stod om mig i diverse böcker och tidskrifter om mina tulpaner så har jag haft besök ända nerifrån Jönköpingstrakten. Och förresten från Skåne också. Stad i Skåne kom det en familj åkandes. Men de hade ju förankringar i Stjärnorp. Men de hade läst om tulpanerna och fick sina lökar. Men det här får man säga är ganska ovanligt i alla fall, att man får sån fart på tulpaner, att de förökar sig så lätt och så här. Men det beror mycket på att det är den sorten då. Men har du kollat med andra liknande sorter på andra ställen om det funkar så här? Ja, det är väl knutet till jordmånen här i kanten på eklandskapet. Det är alltså gynnsamma förutsättningar och hyfsat klimat. Nu har vi för all del duktig frost här i förrgår. Och de tulpanerna som var ute på åkerkanten, de dog ju ner på morgonen. Men på eftermiddagen har de rest sig upp igen. Så de klarade ju det. Men jordmånen är ju förnämlig. Och sen får de väl lite, ja, lite lämplig gödsel. Vad är det då? Inga kemikalier. Bara det mest naturliga som finns. Vad är det, benmjöl eller vad är det? Nej, inga sådana saker. Utan det vi själva producerar. Tidigare så hade man ju gödsel ifrån laggården, men flytgödseln, den är ju inte så rolig. Så att nu är det andra gödselmedel som gäller. Men om du nu ska rekommendera hemmansägaren här att skaffa sig tulpaner, vad ska de tänka på? Ja, ska man sköta dem så ska de grävas upp vartannat eller var tredje år och planteras om i och med att de förökar sig. Och vart tredje år är väl idealet. Att de grävs upp och planteras om. Just därför att de förökar sig så kraftigt nere under mark. Mm. Och jag misstänker väl att jag har en och annan frösådd tulpan här. Jag har i princip samma tulpan, men som är helvit när den slår ut på våren. Och sen innan den hinner vissna så är den knallröd. Precis som den här. Men kritvit, just den här liljeblommande typen. Sen hade jag en variant vit som var Darwin-tulpan. Typ på. Men den har jag ingen blomma på i år. Och det berodde väl på att jag inte kunde sköta den gångna sommaren. För jag har gått med den här kryckan nu i drygt ett år. Och så förra sommaren kunde jag ju inte sköta mina anläggningar något alls egentligen. Men tulpanerna verkar ställa upp på det också. Ja, det gick en sommar i alla fall utan hjälp. Men nu måste jag ju igång här. Och till midsommar hoppas jag att jag får slänga krukan. Ja, det är ju en fin miljö runt omkring här. Och timmerhusen vi har här är ju ingen tillfällighet. Det äldsta huset som vi har här uppe på Arantianåkern, där det står inristat 1762 innanför dörrposten. Och sen då morfar och mormors hus, det är byggt 1865. Och så mitt hus då 1976. Så här har vi tre timmerhus med 100 års mellanrum. Och det sa vi ju när vi flyttade hem ifrån Dalarna, att vi tog med oss den här timmerstommen ifrån Dalarna, för att ett timmerhus skulle ju vara här. Mm. Även om det är dagens moderna timmerhus. Men det tyckte vi att det hörde hemma i den här miljön. Det passar ju bra ihop med tulpaner också. Ja, och med de stora ekarna vi har här runt omkring. Jag har ju tre ekar som är uppe i 75-80 cm inne på tomten, och sen ytterligare två stycken precis med tomtgränsen. Så att Det blir fina naturvärden på dem successivt. En av de ekarna jag har på tomten förresten, den är rätt duktigt svampangripen. Så där kommer nog läderbaggen här kanske inom 10-15 år.